Hej och välkomna till vår session som handlar om att orientera sig i det internetpolitiska landskapet. Jag heter Linda Sandberg. Och jag heter Per Lannerö. Och vi är bägge aktiva inom ISOC-SE. Med oss i vår session idag har vi Amelia Andersdotter, EU-parlamentariker för Piratpartiet. Nurani Nimpuno som är styrelseledamot i ISOC-SE. Vi har Carl Sigfrid från Moderaterna. Jag är också med som Maria Färm som är riksdagsledamot för Miljöpartiet, talsperson för migrationsrätts- och IT-politik. Jag är Mikael von Knorring, teknikbloggare och aktiv i Vänsterpartiet. Så har vi Magnus Kålsjö, konsult PVC, sakkunnig för detta på regeringskansliet i e-förvaltningsfrågor. Och Marcin De Kaminski som är internetforskare vid Lunds universitet. Vi kommer under det här passet att försöka att orientera oss kring internetpolitik, om det nu finns något som heter internetpolitik. Anledningen till det är att vi själva är nyfikna på vem är det som tycker vad och var går skiljelinjerna. Hur ser internetpolitikområdet ut? Vi har ett antal frågor och påståenden har skickat ut till paneldeltagarna så de är lite förberedda. Men ni kan också få vara med lite grann och visa vad ni tycker och tänker genom att använda de här lapparna som vi har lagt på era platser. Det kommer lite senare fram i passet. Vi kommer dock att inleda med att alla i panelen ska få berätta vad är viktigast för dig just nu när det gäller internet i politiken. De kommer få 2 minuter var. Sedan kommer vi ställa 8 påståenden, det kan bli 9 beroende på hur det ser ut med tiden, rörande internet. Och då kommer deltagarna få ta ställning kring dessa genom att hålla upp de här färgade pappersarken. Grön lapp, håller med. Gråzon, om man inte riktigt vet. Grå lapp. Håller inte alls med, röd lapp. Ni har också de lapparna för ni ska också få tycka till, men inte först utan först här uppe sen. Det finns också möjlighet att inte hålla upp något papper alls om man av någon anledning inte vill eller kan ta ställning. Eller en kombination av färger. Ni bestämmer. Efter varje påstående kommer vi be några i panelen att berätta hur de har tänkt. Sen kommer ni som sitter här inne också få, som jag sa, visa vad ni tycker. Till sist så kommer paneldeltagarna att få chansen att under 1 minut dela med sig av något till er här inne. Och även till er som följer sändningen. Om ni fick önska er något angående internet, vad skulle det då vara? Alltså, 2 minuter brinntid, 8 påstående, 1 minuts uppmaning. Är ni med? Är ni med? Då är det dags för de här 2 minuter som ni får var och en. Vi tänkte gå från höger till vänster här, börja med Amelia. Så... Är du beredd med klockan? Ja, nu hämtar jag klockan här. Ja. Ja, men du kan väl köra igång. Du får några bonussekunder tills Linda har fått igång klockan. Fantastiskt bra. Så jag spelade Super Mario 2008 när de precis hade släppt 3D-versionen. Och min kompis som jag spelade hos en stund var väldigt exalterad över att Super Mario hade gått från 2 till 3 dimensioner. Så det jag verkligen brinner för internetpolitiken just nu är nog att vi också flyttar internetpolitiken från färre till fler dimensioner. Vad är en värdering på internet? Vad vill vi ha internet? Vad är internet och vad vill vi använda internet till? Jag och många andra som använder internet och som jobbar med digitala rättigheter tycker nog att det bästa med internet är att man själv kan bestämma när man bidrar, deltar, producerar eller... kommer in i kreativa processer. Och så, då är det alltså den grundvärderingen som vi vill bevara när vi tänker på det internetpolitiska landskapet. Hur ser vi till att alla människor får ett maktutövande som ligger så nära dem själva? Om hur de kan bidra till en kreativ process eller en ekonomisk process eller social process. Och vad behöver vi då för lagstiftning och regelverk kring de ekonomiska eller statliga aktörer som verkar på internet för att säkerställa att det blir verklighet. Så det ser jag som min grundvärdering. Alla människors deltagande och bidragande på lika villkor. Det här är vi inte så bra på politiskt. Internet är ett jättebra verktyg för att sprida information om människor tog till sig av internet genom att ägna sig åt fildelning till exempel.
människor vill normalt sett inte sprida sina sjukjournaler, men vi har i politiken istället beslutat att lägga journalerna på nätet och förbjuda fildelning. Så där kan man ju säga att de politiska processer som vi använder internet för är väldigt antitetiska för vad internet egentligen är bra på. Det tycker jag är ganska dumt, så det skulle jag vilja förändra. Vi har den ironiska utvecklingen nu att vi upplever inte internet som ett reglerat område, vilket har fått oss att avsäga oss makten över våldsmonopolet. Så en av de vanligaste ursäkterna till att man inte sätter upp rättssäkra processer för nedtagningar av material eller vad säkerhetstjänsten får göra, det är att vi politiskt argumenterar att ja, men då får staten kontroll. Som om att varken säkerhetstjänsten eller polisen vore statliga myndigheter, vilket de ju faktiskt är. Jag tror att vi behöver en nätfredsagenda som bygger på en realistisk användning av nätet. Tack. Tack så mycket, Amelia. Då går vi raskt över till Nurani för ICE och SC. Ja, tackar. Jag kanske ska svara med ge två olika svar. Det ena är då för ICE och SC som jag tror ICE och SC jobbar väldigt mycket just med, eller ICE och överhuvudtaget jobbar just med öppenhet och det här att internet faktiskt är till för alla. Jag tyckte det var lite svårt att svara på den här frågan, för jag jobbar inom så många olika områden inom det här, men jag inser att det jag går igång på, tror jag, är just det här med innovation på internet. När man ser att internet är ett verktyg för annat. Verktyg för innovation, verktyg för mänskliga rättigheter, verktyg för utveckling och så vidare. Och det tycker jag är, det är nog det jag tycker är mest spännande. Men då gäller det ju då att om internet ska vara det här optimala verktyget, då gäller det att man möter de andra kriterierna. Öppenhet, delaktighet, att man tittar på vilka som har tillgång till internet i olika delar av världen. Man kan ju prata om vad vi kan lyckas innovera här, men olika förhållanden i olika länder. Jag tycker det är fantastiskt att se vissa projekt i andra länder när man använder till exempel internet när det är naturkatastrofer. Man använder det som ett sätt då att hitta snabba kommunikationskanaler. Identifiera var förlorade människor är och så vidare. Men även saker som i Kenya, till exempel M-Pesa, där har de utvecklat då ett bankmobilbetalarsystem. Man kan i princip skicka ett sms då från någon genom att betala då för något i affären eller till banken eller något annat genom att bara skicka ett sms i mobilen. Så det här är alltså internet som ett verktyg, som ett fordon för andra saker. Det är väl det jag tycker är mest spännande. Tack så mycket, Nurani. Carl Silfred, Moderaterna. Tack. Ja, alltså vad är mest angeläget just nu? Jag skulle väl säga att det mest angelägna det är att vi kan ta den potential som finns på internet till fri informationsspridning och faktiskt realisera den. Och det kräver att vi gör upp med vissa gamla regelverk som tillkom långt innan nätet och som inte är anpassade till den miljön. Och ett exempel, det är ju upphovsrätten. Inom mitt parti, Moderaterna, så hade vi en ganska het diskussion kring IP-lagen, och den ledde ju fram till att vi faktiskt tog initiativ till en arbetsgrupp och vi utvecklade förslag för hur kan vi reformera upphovsrätten lite mer offensivt. Till exempel, varför kan man inte avsäga sig upphovsrätten? Det kan man inte i Sverige. Man kan avsäga sig de ekonomiska rättigheterna med Creative Commons-licens och annat, men du har fortfarande kvar de här ideella rättigheterna, vilket innebär att det alltid finns en osäkerhet för andra som vill använda materialet. Det vill vi ta bort. Föräldralösa verk, alltså böcker, musik, bilder och annat, där man inte vet vem som är upphovsman. Där finns det all anledning att faktiskt luckra upp regelverket så att du kan använda det materialet utan att utsätta dig för juridiska risker. Och sen den här frågan med rättighetsklarering, alltså är det rimligt att man som Netflix-användare i Sverige inte kan ta del av materialet i andra länder? Där tycker vi att där kanske man skulle ta initiativ till att försöka få i första hand en mer europeisk, men i slutändan en mer global upphovsrätt där man inte har de här nationsgränserna. Det andra som jag tycker är viktigt är offentlighetsprincipen, att man också drar den in
på, så att säga, i den digitala världen. Och jag får förklara kanske sen på något krystat sätt. Precis, bra. Ni lär er. Tack. Maria. Tack. Det som från första början fick mig att verkligen bli engagerad i IT-frågor och överhuvudtaget närma mig frågorna, det handlar nog om integritet. Efter 11 september 2001 så gick det väldigt snabbt för USA att anta ganska många övervakningslagar som på olika sätt inskränkte demokratiska rättigheter, medborgerliga rättigheter. Och jag var väldigt orolig för att det skulle kunna ske i Sverige och i EU. Men jag trodde inte det. Och sen gick det ganska snabbt och nu så har vi genomfört väldigt stora inskränkningar av medborgerliga rättigheter genom EU-direktiv men också genom svenska lagar. Och då tänker jag såklart på allt från datalagringsdirektivet till IPRED, till FRA-lagen, till LEK. Och inte minst på tal om offentlighetsprincipen så har vi nu också inskränkt offentlighetsprincipen genom en lagändring om ökad sekretess i internationella förbindelser i riksdagen bara förra veckan. Och det har gått väldigt, väldigt snabbt. Och även om det för några år sedan fanns en väldigt stor debatt och det finns ett stort engagemang nu också, så är det ändå så att vi inte har kunnat motverka den här utvecklingen. Utan det är snarare så att det bara går snabbare och snabbare. Och vi ser den här typen av lagar på allt fler områden. Och det finns ingen som har någon typ av helhetsansvar, någon myndighet eller någon minister för de här frågorna. Och jag ser det som väldigt problematiskt och skulle vilja jobba så hårt jag kan för att motverka den utvecklingen. Tackar. Mikael. Ja, det finns många frågor att brinna för, men en som jag brinner för särskilt är frågan om fri programvara eller öppen källkod. Det handlar i grunden om makten på en teknisk nivå över vårt datande, om den ligger hos användarna eller hos någon annan, om vi vet vad det är som händer i våra burkar, om vi vet vad koden gör för någonting. Alltså rätten att se en slags innehållsförteckning, en innehållsdeklaration om vad olika program faktiskt gör. Och jag tycker att det har blivit en väldigt skarp fråga nu det här året med hela NSA-skandalen. Därför att en sak som blir väldigt tydlig med den, det är att även om vi måste jobba på mot de här helt oacceptabla lagarna, FRA, datalagringsdirektivet och så vidare, så kommer inte det räcka. Ska vi säkra vår integritet på allvar så måste vi ha en politisk strategi som också håller sig på en teknisk maktnivå. Att kunna veta vad koden faktiskt gör. Det är inte tillräckligt att vi använder fri programvara, men det är ett nödvändigt villkor för att kunna ha en säker kommunikation. Det finns en massa andra saker med fri programvara som spelar roll också. Det spelar roll för datoriseringen i världen, spelar roll för människors tillgång till bra program och så vidare. Det är en fråga som har ganska många dimensioner, men den har blivit väldigt skarp i år på precis det sättet. Att många har dragit slutsatsen att det går inte att å ena sidan köpa kod från ett företag som håller hemligt vad den koden gör och samtidigt vara säker på att ingen annan gör någonting med min dator som jag inte vill. Det går inte. Utan vi står inför ett val där. Och där tror jag att vi behöver göra precis som Nederländerna har gjort för ett antal år sedan. Att sätta ner foten i den offentliga sektorn och säga att vi ska använda öppen källkod, fri programvara, så långt det är möjligt. Det tror jag skulle göra stor skillnad på lite sikt för hur maktbalansen på nätet ser ut. Tack. Tack Mikael. Magnus, du företräder inget parti idag och vad har du för saker på ditt hjärta? Jag skulle säga att den viktigaste frågan för mig handlar om öppenhet och frihet i ganska vid bemärkelse. Både vad gäller tillgången till offentlig information men också vad gäller tillgången till vår digitala infrastruktur. Och jag skulle faktiskt vilja gå så långt som att säga att i ett modernt samhälle så är detta en mänsklig rättighet. Att yttrandefrihet, alltså rätten att uttrycka sig själv och uttrycka för sina åsikter, är en mänsklig rättighet. Det är ganska väl etablerat. Och också att informationsfriheten, rätten att ta del av andras yttrande, är en mänsklig rättighet. Det är också väl etablerat. Men jag skulle säga att precis som rätten till liv och rätten till frihet blir ganska meningslösa om du inte också har de instrumentella rättigheterna, rätten till arbete och rätten till hälsa, så blir också informationsfriheten och yttrandefriheten ganska meningslös i ett digitaliserat samhälle om du inte också har rätten till ett fritt och öppet internet och rätten att ta del av information. Och här har vi då till exempel den offentliga informationen som några varit inne på, där vi
sedan 2009 har haft 54 ändringar i offentlighets- och sekretesslagen där man då har gjort saker mer hemligt och mer svårtillgängligt. Men senaste gången vi utvidgade offentlighetsprincipen på ett konkret sätt, det var 1937 när vi införde kommunala handlingar som en del av offentlighetsprincipen. Och det tog 65 år att få till stånd den ändringen från det man började debattera det. Och vi har nu diskuterat en digital offentlighetsprincip eller elektroniskt utfående av allmänna handlingar sedan tidigt 1970-tal. Och skulle det ta lika lång tid, och det verkade göra hittills, så argumenten emot är de samma idag som det var i början på 1900-talet, så skulle vi vara där först 2039, och det är ganska långt fram i tiden. Och sen om man tittar på internet som infrastruktur så kan man säga att här diskuterar vi att man ska kapa av internet från de som begår brott. Man ska kontrollera vilka som är på det och de som levererar infrastrukturen ska ha den här kontrollen. Ja, bara tänk Vägverket och sen se om det är lämpligt. Tack så mycket. Marcin. Tack. Jag är ju inte bara nätforskare vid Lunds universitet, utan jag har mycket jobbat länge som nätaktivist och politiskt engagerad på någon tvärpolitiskt plan när det gäller nätfrihet. Och jag håller ju med om att det finns väldigt många intressanta frågor som man bör prata om när det gäller internet. Det jag tycker personligen är mest intressant är dels att det nu börjar komma upp en diskussion om vad som faktiskt är en bra balans mellan snabba ingripanden mot olämpligt material på nätet och någon form av rättssäkerhet som jag tycker att vi borde hävda mer när det kommer till internet. Och dessutom vill jag också peka på det faktum att nätdiskussionen ganska länge har varit någonting som har varit väldigt långt borta geografiskt, alltså att andra länder gör dåliga saker. Eller så har det varit väldigt långt borta argumentativt att till exempel NSA övervakar hela internet, vilket är fruktansvärt svårt att förstå. Och där har vi en lysande möjlighet här i Sverige just nu att faktiskt prata om det här på ett sätt som gör att vi och Svensson och våra beslutsfattare också förstår. Genom att relatera de saker som har diskuterats förut till saker som till exempel föräldrafilter tycker jag är väldigt intressant personligen. Jag tycker också att man skulle kunna prata mer om romregister och registerfrågor. Man skulle definitivt kunna prata mer om Säpos inblandning i utlämnande av uppgifter från operatörer. Som är någonting som finns väldigt mycket här och nu och gör att diskussionen om nätpolitik inte längre blir fjärran, utan att det faktiskt finns här i våra vardagsrum och våra hemdatorer på ett sätt som inte har varit aktuellt förut. Tack så jättemycket. Jag tänkte ta mig friheten att själv reflektera en liten sekund här. Inför den här samlingen så hade jag funderat vad kommer det vara för teman som dyker upp. Och jag trodde ju, eftersom året har präglats oerhört mycket av Snowden-avslöjandena, så tänkte jag att det kommer väl att återkomma här. Och det har väl gjort lite grann. Men det är ändå glädjande att det känns som att ni har betydligt bredare perspektiv på internet och tittar inte bara på övervakningsfrågan utan har både bredd och djup. Det är glädjande. Och samtidigt tror jag att Snowden-händelserna har bidragit till att det är ganska många människor här i salen idag och jag vet inte hur många som följer på nätet, på streaming. Men det är ett större intresse idag än vad jag tror att det hade varit förra året för en sån här session. Så vi får väl dra nytta av den uppmärksamheten, men inte bara prata om övervakning. Vi tänkte gå över till nästa moment här, nämligen den som har att göra med alla lapparna. När vi tänkte lyfta fram ett antal påståenden och be att få er respons på de påståendena. Och det ska väl sägas med en gång att de är ganska förenklade och kanske för förenklade. Så det kanske blir bara grått hela tiden, jag vet inte. Men efter den här första delen så tycker jag inte det ändå känns helt uppenbart att det är ni mot dem. Utan jag tycker det känns som ni har en massa kloka saker att säga allihopa. Men jag vet inte riktigt var skiljelinjerna går. Kanske blir det lite tydligare om vi visar färger. Ja, det är tanken. Vi har valt ut 8 påståenden som ni ska få ta ställning till. Och ni i publiken får vänta lite tills vi säger till. Hade du längt efter en blå? Det blev inte det. Nej, grå som är it's complicated. När man inte kan säga ja eller nej. Förtydliga att jag inte är här i egen person utan jag är här för att uttrycka IS och SCs åsikter. För man hoppas att det kanske inte skiljer sig allt för mycket. Men eftersom jag är medlem av IS och SC, men jag ska försöka representera IS och SCs syn.
Ja, vi får väl ta de här ställningstaganden med en liten nypa salt, för det kanske inte är alla som har förankrat alla svaren med sitt parti och så vidare. Men jättetacksamt om ni vill göra ett försök till färgsvar. Mm. Jag har också fått frågor om man får ställa frågor. Det har jag fått frågor om, och det tycker jag att man ska få göra. Men jag tänkte att vi samlar det efter det här, om man har någon fundering kring vad som visas och sägs. Så då kan ni skriva ner dem på lapp eller spara dem, så tar vi en liten sån stund sen. Så alla får vara med på alla möjliga sätt och vis. Du håller i knappen. Ska vi köra första påståendet? Det kan vi väl göra. Det är du som läser. Jag tänkte presentationen. Ja, det är den knappen du menar. Här, första frågan. Sverige bör införa kraftfullare lagreglerat skydd för personlig integritet på internet. Om ni håller med, då lyfter ni upp grön lapp. Håller ni inte med, röd lapp. Annars gråzon. Om man inte riktigt man får ju välja att inte hålla upp någon lapp alls om man, ja, om man inte vill svara. Man inte svara, så håller man inte upp någonting. Och ni väntar en liten stund. Om man säger, vi har en kombinerad grön och grå där på Carl Sigfrid. Vill du kommentera ditt svar på något sätt? Jag tror det är väldigt svårt att stifta lagar generellt som skyddar integriteten på nätet. Jag vet inte hur en sån lag skulle vara utformad riktigt. Däremot så är det klart att man gör punktinsatser här och var. Till exempel har vi ju haft och har ett jätteproblem med integriteten på nätet som inte i det här fallet hotas av staten utan av andra människor när man lägger upp till exempel kränkande bilder på varandra på nätet, som är en del av mobbning som förekommer på skolor. Där har vi ju infört ett förbud som inte i och för sig då riktar sig direkt mot nätet, men ett förbud mot smygfotografering och fotografering av människor i utsatta positioner. Så att det har en väldigt tydlig koppling till nätet, för det är där bilderna sen läggs ut för att spridas. Och det har vi gjort på det sättet därför att vi har ju vår yttrandefrihets- och tryckfrihet i Sverige som gör det ganska svårt att öka integritetsskyddet ibland, för att de här två balanseras emot varann. Och då blev det här en lösning, att vi ger oss inte på yttrandefriheten på nätet. Däremot så ger vi oss på själva handlingen att smygfilma och smygfotografera folk. Så att den typen av punktinsatser tror jag att det finns väldigt många fler av som vi kan göra. Tack. Mikael, du sa grönt. Har du en kommentar till det med mikrofon? Ja, jag tror att det går att göra en del saker. Jag tror att det finns pragmatiska begränsningar som är tyvärr ganska starka. Ett konkret exempel som jag tycker man kan fundera kring är hur man upptäckte för ett par år sedan att Apples telefoner loggar positionen av mobiltelefonen systematiskt och sparar det under långa perioder. Och eftersom det inte är fri programvara så vet man ju inte var den här informationen tar vägen. Användaren kan inte veta var informationen tar vägen, men i det här fallet så var det dessutom det steget att användaren aldrig fick veta att det här sparades överhuvudtaget. Och det är ju från ett enkelt konsumentperspektiv så är ju det helt orimligt att man ska kunna sälja en pryl till någon som gör något sånt utan att tala om det. Där tror jag egentligen att det är liksom principiellt enkelt för de allra flesta av oss. Det pragmatiskt svåra är ju om Sverige stiftar en lag så säger nej, så får man inte göra. Vad betyder det för Apples försäljning i Sverige? Då får vi en annan debatt där vi säger så här, ska vi inte kunna sälja de här telefonerna överhuvudtaget? Det är den sortens frågeställningar som jag tycker man ramlar in i hela tiden som gör det lite knepigt. Alltså å ena sidan att det finns en hel del bra saker man skulle vilja göra. Å andra sidan så behöver man ha någon slags pragmatisk strategi för att faktiskt få det gjort också. Mm. Tack. Tack. Ska vi kolla vad publiken säger? Ja, nu vad får ni tycker chansen. Ni? Håll upp lappar. Jag ser en viss grön dominans men ganska mycket grått. Någon enstaka som signalerar rött här. Och det ligger väl i linje med panelen, så där går ni i takt med tiden. Jag tror vi går vidare. Ja, vi tar nästa påstående. Som är påståendet att staten har rätt att veta allt om alla. Om det kan förhindra såna här hemskheter, typ terrorattacker. Har vi konsensus?
Oj. Tänk. Ja. Vem ska vi fråga då? Amelia, hur tänker du? Jag tror inte det är så nyttigt att hålla på med det bara. Alltså, vi har ju ändå... Så Europa har ju länge haft mycket krig, och sen fick vi en mänsklig rättighet som skulle begränsa statens makt mot individer så att vi skulle slippa ha en massa krig. Så av historisk erfarenhet, så det systemet som beskrivs där har visat sig inte vara så bra. Då kanske man kan lära sig av det, kan jag tänka. Så, men för det är faktiskt redan förbjudet i EU att spara geolokationsuppgifter. Problemet är att vi inte upprätthåller den lagen. Det är ett av de stora liksom, politiska problemen vi har. Att vi har bra lagar, framförallt på EU-nivå, som inte implementeras i medlemsländerna. Och jag tror att det har mycket att göra med att medlemsländerna lobbas för mycket av sina polismyndigheter och säkerhetstjänster. Så jag skulle nog ha starkare integritetsskydd på EU-nivå om jag fick välja. Och det har lyckligtvis föreslagits. Men det har svenska staten jobbat emot. Och regeringen blockar nu ett antagande av den nya dataskyddsförordningen. Så det är ju väldigt ironiskt. Ja. Mm. Då kanske vi ska gå till Carl på den också. Men om man får flika in en förtydligande här. Om man nu inte tycker att staten har rätt att veta allt om alla, var går gränsen? Hur långt ifrån allt? Kan man svara på det? Ska jag svara på det? Ja. Ja. Okay. Nej, men alltså jag... Det är ju en proportionalitet. Alltså jag skulle säga så här att man får göra en ekvation. På ena sidan av ekvationen så har du hur stort är hotet, hur stor är sannolikheten för att det här ska inträffa. Och på andra sidan så har du då integritetsintrånget som krävs för en viss åtgärd. Så får man balansera det och se vilken sida av likhetstecknet som blir störst. Lite förenklat. Alltså jag tror inte att man kan... och det tror jag ligger i linje med hur de flesta människor också tänker intuitivt, att det är inte så att det finns en gräns hit men inte längre, utan den gränsen, om det inte finns några större hot, ja, då kan man sätta den gränsen väldigt lågt. Finns det allvarliga hot, då sätter man den gränsen betydligt högre. Man tolererar mer om man skyddas från någonting som man tycker är mer allvarligt. Och det tror jag är så här, ganska enkel common sense. Magnus hade en kommentar först, sen Maria. Det finns en komplikation i den här frågan, och det är att integritet är ju inget objektivt, utan det är något högst subjektivt och personligt. Och det kan vi se om inte annat på de integritetsinställningar vi var och en gör på Facebook. Vad tycker vi är okej att andra vet om oss, vad tycker vi inte är okej? Så det är jättesvårt också att staten gör en ekvation, för att den betyder ju olika för justitieministern eller statsministern eller mig. Alltså vi lägger olika värden i det. Maria? Jag skulle nog svara att alltså man måste ju definitivt göra en proportionalitetsbedömning. Och jag skulle vilja säga att om det handlar om misstanke om brott eller grovt brott, efter domstolsbeslut, rättssäker prövning, då kan det till exempel såklart vara rätt att staten får ut uppgifter om enskilda individer. Däremot så finns det ju, om man tar terrorattacker som exempel, så finns det ju ett problem med att tidigare när man har gjort grova inskränkningar av mänskliga rättigheter under krigstid till exempel, för att nöden har krävt det, så innebär ju dagens hot om terrorism att vi invaggas i en känsla av att vi alltid lever i krig, trots att det är väldigt svårdefinierat det här hotet. Och om vi då, egentligen så här, efter 11 september, så det som fick människor att gå med på grova inskränkningar av medborgerliga rättigheter, det var den här svårdefinierade hotet av att någonting skulle kunna hända någon gång. Men det är ganska farligt att om vi på något sätt inte har ett konkret hot, men ändå blir invaggad i en känsla av att det alltid finns något odefinierbart hot, så kan vi alltid gå med på stora inskränkningar som vi annars aldrig skulle gjort i ett fritt och öppet samhälle. Så det ser jag som ett stort problem, och därför så tror jag att det kanske krävs en diskussion om det också. Att det här, vi håller ju på att genom att genomföra alla de här inskränkningarna av våra grundläggande rättigheter, så håller vi på att bakvägen avskaffa de demokratiska rättigheter som de här lagarna egentligen är tänkta att försvara, eller vad demokratier egentligen är tänkta att försvara.
Tack. Mikael kan få avsluta den här rundan. Ja, alltså den här frågan, man kan tänka att den är lite osofistikerad liksom, att den pratar om att staten ska veta allt om alla. Men jag tror att det är helt rätt nivå att ställa frågan på, för att vi måste fundera långsiktigt. Det räcker inte som vi har haft debatten liksom ett litet steg i taget och kolla vad som händer nu. Utan nu har vi en möjlighet att vi kan mycket väl, om vi vill, skapa ett samhälle om 30 år där staten har den potentiella möjligheten att ta reda på, om vi så inte vet, så åtminstone ta reda på väldigt, väldigt mycket mer än vad man historiskt någonsin haft i ett samhälle. Vi kan skapa det samhället. Det har en del fördelar, men det har ganska grava risker med sig. Och därför tror jag att man behöver ta ställning till en helhet i utvecklingen nu. Det frikänner ni ju inte från, att ta, från den komplicerade frågan att ta ställning i en del enskilda saker. Men det är viktigare, det viktigaste att diskutera helheten, tror jag. Mm. Tack. Ska vi kolla vad publiken tycker? Jag känner att det är dags. Är det inte dags? Jag tror att det är det. Ja, jag tror det också. Kom igen då, någon modig. Ja. Daniel. Det skulle vara så roligt om någon tog upp en annan. Så Daniel, nej. Daniel. Okej. Okay. Inte du Isak? Alla säger nej. Ja. Ja, jo, du är jurist, ja, men, då tycker man lite så. Berätta. Vi är eniga, härligt. Då tar vi nästa fråga. Internetleverantörer bör med lag förpliktigas att tillämpa nätneutralitet. Nu kan man ju välja att tolka den här som man vill, tänker jag, om man är smart. Där fick vi svar. Tack så mycket. Om vi tar och frågar Mikael då, om du vill berätta om det. Ja, jag tror att vi behöver diskutera gemensamt vilket nät vi vill ha. Så att därför menar jag att lagstiftning är en relevant sak att diskutera. Vi vill inte ha en utveckling där vi bara låter det hända i händerna på företag som har helt andra, naturligtvis helt andra intressen också i hur man ska göra än upprätthålla integritet och så vidare. Eller i det här fallet, ja, ni hänger med, om hur flödena ser ut på nätet. Och jag tror att det finns en risk här att man öppnar floddammar ganska snabbt med en del små saker som kan se väldigt oskyldiga ut i början. Det blir lite extra snabbt att åka till vissa saker, man betalar lite mer för ett, och så vidare. Liksom, lite mindre för ett abonnemang som funkar på ett visst sätt. Så där. Som låter ganska oskyldigt men som kan öppna floddammar till någonting som i slutändan kan bli ganska besvärligt. Maria, vill du kommentera? Vi driver att nätneutralitet ska tydliggöras och skrivas in i lag. Och vi ser redan idag exempel på just hur, ja, Telia tror jag till exempel, som där en konkurrerande tjänst blir, ja, man gör det dyrare att använda det än sin egen motsvarande tjänst och så vidare. Så det är jätteviktigt. Marcin. Ja, jag räckte upp både grön och röd, för jag tycker det är en väldigt svår fråga, framförallt eftersom om man nu jobbar för ett öppet internet och en öppen marknad så är det svårt att lagreglera den rakt upp och ner. Men det jag tycker att vi borde ta fasta på är att vi befinner oss i ett samhälle som blir allt mer digitaliserat, och vill man då på något sätt garantera att alla medborgare också har möjlighet att delta i ett sånt samhälle eller ett sånt samspel som det samhället blir, så menar jag att om alla ska digitaliseras så måste också alla ha tillgång till samma nät. Och då tycker jag att det är superviktigt att vi hittar ett regelverk som gör att vi också kan skapa någon form av minimal baseline för ett öppet nät. Och sen utöver det, vad leverantörer gör med sina nät, det lägger jag mig inte i. Men att alla har tillgång till någon form av öppenhet tycker jag är superviktigt. Vi fick ju höra lite tidigare här idag om kommande lagreglering som redan är på gång. Och den var kanske lite mer nyanserad än den här svartvita bilden här. De av er som satt i salen tidigare kommer kanske ihåg det. Men vi kör på den här enkla metoden ändå. Och har ni i publiken någonting att säga i den frågan? Vill ni räcka upp några färger?
Där hade vi åtminstone ett par som inte följde med strömmen. Mm. Men mest, jättehögt upp också hålls den där röda. Ja, det är liksom verkligen mest grönt statement. Och grått. Dexe, du får kommentera på Twitter ditt ställningstagande, för du har ingen mikrofon där ute. Okej, bra. Då kör vi vidare. Och nu är det öppen källkod. Offentlig sektor bör använda programvaror med öppen och gratis källkod om det inte finns särskilda skäl däremot. Vad säger ni om den saken? Och här hade vi i stort sett en enig panel. Nu skulle egentligen Anna Kelly ha varit med här, men hon ligger sjuk hemma. Det är synd. Hej Anna, om du ser det här. Vi skulle gärna vilja ta dina kommentarer, för jag vet att Anna hade en både och inställning där. Men vi kan fråga Mikael, vad säger du? Jo, som jag var inne på tidigare så fungerar Nederländerna som ett bra föregångsexempel, tycker jag. Och det de gjorde var ganska precis det här, men de sa det på ett specifikt sätt ändå, att myndigheter och ska konsekvent använda just öppen källkod om det inte finns något specifikt behov, som man kan säga att det här programmet kan vi inte ersätta med något annat. Okej, då kan man få så att säga dispens från den huvudregeln. Så att det är en pragmatisk ingångsvinkel, men ändå med en väldigt tydlig riktning, och det tror jag är viktigt. Därför att jag tror att det är viktigt för nätet att vi går mot burkar som drivs med öppen källkod hela vägen. Jag tror inte att det finns något annat sätt att hålla makten över vår integritet i våra händer. Tack. Nurani, välkommen. Det ska jag förklara, att jag avstår att svara på frågan, för det är väl något som vi anser att ISO och SE kanske inte har en åsikt i om. Men sen tänkte jag vara lite jobbig, för eftersom jag tycker det är så jobbigt när alla bara håller med varandra. Och jag är själv en supporter av öppen källkod, och jag tycker att just myndigheter har en enorm kraft som inköpare. Man kan trycka på olika saker som IPv6-utveckling eller DNSSEC-utveckling genom att få myndigheter och offentlig sektor att ha vissa krav. Då. Men bara för att vara lite jobbig så tänkte jag säga att en av riskerna just med öppen källkod är ju att man lägger ju ansvaret tillbaka på användaren lite. Man säger ju, det kräver ju i den här digitaliserade världen där de flesta har svårt att göra något annat än att bara använda Facebook, så på något sätt så förväntar man ju sig att men vi ska ju alla kunna, nu ska vi inte bara förstå Facebook, vi ska kunna se kod och förstå vad det är och kanske bidra till den till och med. Det lägger ju ett enormt ansvar på den här användaren. Då kanske det känns tryggare för den personen att bara veta att men Microsoft, jag litar ju på dem. Jag säger det lite sådär med en nypa salt. Carl? Jag tror man kan jämföra det lite med om man går och handlar i butiken. Och vad är det för priser man betalar för det man får? Ja, de priserna man betalar, de beror ju på vad andra är beredda att betala. Så finns det, de flesta bara liksom flyter igenom och liksom plockar saker och köper det. Men sen finns det de här jobbiga människorna som liksom gör jämförelser och har sig. Och tack vare de här så kommer priserna att faktiskt bli rimliga. Även för de av oss som inte är så noggranna med det vi köper. Jag tror samma sak med öppen källkod. Att man kan lita på Microsoft. Men det kanske känns ännu bättre att lita på en community av lite större grupp människor som är oberoende av varandra. Så jag bara säga en sak till, även om jag håller på länge. Jag ser det väl inte mest kanske som en ur något idealistiskt perspektiv, utan tycker att det är en fråga om konkurrens. Alltså om du väl köper en produkt av Microsoft eller Apple eller vad det nu är, nästa gång du ska uppgradera dig, ja, vilka som konkurrerar om att utföra den tjänsten? Ja, det finns en leverantör. Har du öppen källkod så har du åtminstone då en stor mängd, i princip obegränsad mängd
företag, alla som har kunskapen som kan konkurrera om att göra till exempel modifieringar. Så att det ser jag som en stor vinst med det. Att det inte bara är konkurrens en gång, utan det är konkurrens även när man har systemet. Hade du begärt ordet, Micke? Ja, bara om användarens ansvar. Den är ju inte större på något praktiskt sätt. Alltså det fungerar ju som offentlighetsprincipen. Alltså de flesta av oss använder inte offentlighetsprincipen. Men vi fattar poängen att den som vill gå in och granska makten har möjlighet att göra det. Kan begära ut, i det här fallet koden, om man pratar fri programvara, och kan läsa den. Och då kan jag ju inte bara lita på den som har gjort programmet, utan jag kan lita på att om den som hade gjort programmet hade gjort något annat än det de säger, då finns det 10 000 människor som inte är jag, men som är någon, som har kunnat upptäcka det. Och det vi vet med Microsoft nu är ju att vi inte kan lita på dem. Och vi vet ju, det vi vet under det här året är ju framförallt att även om vi kan lita på dem, så kan amerikanska staten och andra stater gå in och säga att vi vill att ni gör så här och så här. Och vi vill att ni inte pratar någonting om det. Därför att om ni gör det så kommer vi stämma er. Det är ju vad vi sett under det här året. Och det betyder att även de företag som vi känner, som tror att det här företaget tror jag faktiskt på, inte ens det företaget går att lita på. Det är det som hänt under 2013, tycker jag. Nu är det här, precis som Karl är inne på, det är en mycket större fråga än integritet. Jag tycker den blir skarpast där, men det handlar om många andra saker också. Vi har två tilltalare på listan, och det är Marcin och sen Amelia. Jag kan prata väldigt kort. Jag tror för min del handlar det här om tillit till det digitala samhället vi har idag. Att det finns en risk ifall vi låser oss till vissa aktörer som vi kanske kan lita på, men kanske inte, för att vi kan inte ta ställning till ifall vi kan lita på dem eller inte. Och med en typ av insyn, alltså det blir en teknisk transparens någonstans som inte jag förstår, men som precis som Micke var inne på, att vissa kanske förstår det, tillräckligt många kanske förstår det, skulle göra att vi behöver inte vara oroliga för till exempel NSA, och vi behöver inte heller vara oroliga för GRU eller KGB eller FSB eller vad man vet för någonting i Ryssland, för att vi har ändå en insyn i vad det är för system vi lägger hela vårt samhällsansvar på, och det tycker jag är superduper viktigt. Amelia. Ja, så ansvarsfrågan när det gäller IT-produkter är väldigt intressant. För om man gör en IT-produkt som är väldigt kass, då har man inget ansvar för det. Och det är nog snarare det som är problemet i IT-tjänstsektorn än att man har öppen eller stängd källkod. Man kan lansera Windows XP med en massa buggar och säkerhetsbrister och tillgång till NSA. Och sen är man inte ansvarig för det. Den privata sektorn är annars väldigt lätt att reglera. Det vi behöver göra är att göra det dyrt att ha säkerhetsfel som inte åtgärdas. Och så skulle det problemet fixas även för stängd källkod. Så fördelen för mig med öppen källkod ligger i sådana fall närmare det som Carl Siegfried beskriver. För jag tror att det här tillitsproblemet och just granskning av vad som händer, det förpliktigar företagen att berätta när de får säkerhetsproblem. Bara gör det dyrt att det blir. Tackar. Ska vi kolla? Vad tycker ni då? Publiken, förlåt. Nu hann ni läsa nästa fråga också. Ja. Mm. Det finns ett ganska starkt stöd, ser jag. Ja, det ser tre röda läppar, såg jag, lite gråa. Mm. Men mest grönt. Tack. Men då är det dags för nästa fråga. Staten bör äga och kontrollera fysisk internetinfrastruktur, fiberstamnät, knutpunkter, eftersom denna är en strategisk nationell resurs. Och här kan jag förtydliga att när jag skrev den formuleringen så tänkte jag inte all internetinfrastruktur, utan staten ska äga någon. Och det gör kanske en viss skillnad, men ja, ni får välja att tolka som ni vill och sen förklara det om ni behöver det. Wow. Oj. Det är som så kortlekar. Ja. Får vi en kommentar från Amelia? Jag är inte så intresserad av vem som äger infrastrukturen, utan vad man kan göra med infrastrukturen. Så det som är viktigt för mig med internet och den infrastrukturen som vi bygger internet på är att den ger användare möjlighet att bidra och producera och ha ett bra ekonomiskt och socialt spelutrymme. Tack. Maria, vill du säga någonting? Men som stadsnäten till exempel. Där tycker vi att det är rimligt att det offentliga kan äga en del. Eftersom det i princip som det beskrivs i frågan, att det handlar om att det
strategiskt och att det är viktigt att ha den typen av infrastruktur. Så det är stadsnäten som bör ligga i offentligt ägda? Ja, tack. Magnus? Det är ju en komplex fråga. Din förtydligande att det inte handlar om all infrastruktur förändrar svaret lite grann. Men staten, tycker jag, det offentliga har ett ansvar eftersom det här är en samhällsviktig infrastruktur, precis som staten har ansvar för vägar och annat. Och samtidigt som staten går in och reglerar och säger att om alla ska ha tillgång till internet kanske det betyder prisreglering. Det innebär tillgångsreglering. Och då är frågan hur mycket marknadsintresse finns det kvar? Eller ska marknaden gå och plocka russinen ur kakan och lämna skattebetalarna med kostnaden utan att bidra? Det är inte en helt lätt fråga, men någonstans så finns det ett samhällsansvar här i. Och sen vart gränsen mellan samhälle och marknad går, den är ganska svår att sätta. Nu Rani, du jobbar på Netnod som sitter på en del knutpunkter. Har du några kommentarer? Hallå? Ja. När jag först läste frågan så tolkade jag den som all infrastruktur. Så då tänkte jag med ett väldigt starkt rutt då. Nu beror det ju helt på, anledningen till att jag var så schizofren i mitt svar var för att det beror ju helt på hur man tolkar frågan då, tycker jag. Mm. Att staten har en roll att spela, det tycker jag är självklart. Men där jag har ju sett exempel i andra delar av världen där staten går in och tar kontroll över vissa delar av internet där det inte har resulterat i något särskilt bra. Och det finns massor att säga om det ämnet. Dels vad gäller internets utveckling i olika delar av världen. ISOC gjorde en väldigt intressant studie där man tittade på just knutpunkter i olika delar av världen. Man tittade specifikt på Nigeria och Kenya och såg på vilken roll en knutpunkt i Nairobi hade spelat till exempel i Kenya då. Och kommit fram till då att det handlar om en kombination av saker, att en knutpunkt är för det första är den mest effektiv och mest framgångsrik om den inte är kopplad till staten. Det är en neutral punkt där internetoperatörer kan utbyta trafik fritt. Men också att poängen med knutpunkt är just att serva internetoperatörerna, inga andra intressen. Och att det i sig är det som gör att internet växer då. Det som gjorde då Nigeria och Kenya så framgångsrikt vad gäller internet då är att då identifierade de flera olika saker. Då, att det var en liberaliserad telekommarknad, miljö. Att det fanns en ökad bra internationell kapacitet som också var en följd av den här diversifieringen i marknaden. Att det fanns en stark och konkurrenskraftig mobilsektor och så vidare. Så att det finns flera aspekter då att staten har en roll att spela vad gäller reglering men just också för att främja marknaden i det landet. Men sen finns det ju andra saker också som man kan se att i vissa delar av världen där det finns en stark telekomsoperatör som ägs av staten och ingen annan. Inte nog med att det gör att internet inte utvecklas där, priserna är höga. Om man jämför Togo till exempel med Sudan så kostar konnektivitet där 40 gånger mer i Togo för att det finns en stark telekomsoperatör där som dominerar marknaden. Men sen så finns det också, har det också att göra med sårbarhet, att det finns i länder där det finns bara en telekomoperatör som sitter liksom i utkanten på internet så att säga och kopplar det landet till resten av världen, så blir det landet väldigt sårbart. Om man tar ner den telekomoperatören så kan man koppla bort hela landet så att säga. Och det kan man göra fysiskt eller i vissa fall som vi har sett då, så kan ju staten också gå in då och bestämma, ta vissa beslut då som får de här konsekvenserna. Så det är en komplicerad fråga, men att staten skulle gå in och äga allt och styra allt, det där säger jag. Ja. Vad säger publiken då? Hur reagerar ni på påståendet? Ja, lite blandat där, ja. Det kan ju ha att göra med en, kanske något lite gröna formuleringen. Många gråa.
Många i gråzon. Det är spännande också. Den var väl helt enkelt lite komplicerad. Ska vi gå vidare till nästa? Ja. Styrning av internet bör ske enligt principen ett land, en röst, snarare än den så kallade multi-stakeholder-modellen som vi var inne på tidigare idag. Det här blir spännande. Ja, här har vi ju nästan en konflikt. Härligt. Får man höra Nurani igen? Ja, jag tycker jag börjar låta lite tjatig eftersom jag är så inblandad i den här i många internet governance frågor. Men jag tror ju den här multi-stakeholder modellen då, där, som betyder att flera olika aktörer bidrar och deltar och är med i processen. Det är ju ingen perfekt modell och det är en ganska jobbig modell, men jag tror inte att en sån här stakeholdergrupp har kompetensen och kapaciteten att ta alla rätta beslut. Jag tror inte att staten är den som ska ta alla beslut vad gäller internetstyrning. Jag tror inte man har civil society-perspektivet. Jag tror inte man har den tekniska kompetensen för det. Och som sagt, jag tror att det skulle döda det internet vi har. Jag tror att det skulle sätta stopp för innovation. Jag tror att det skulle sätta stopp för utvecklingen av internet överhuvudtaget. Maria, du lutar lite åt andra hållet. Vill du kommentera det? Ja, eller jag tror att både och behövs. Så jag tror att jag tycker inte att vi ska avskaffa multi-stakeholder-modellen och lägga allting på staten. Men däremot så kanske det behövs, om man ser att de senaste eller under många års tid så har allt mer makt flyttats bort från staten, så kanske det finns en poäng att flytta ner en del beslut så att man helt enkelt kombinerar de här olika modellerna. Amelia? Staten har ju våldsmonopolet, så det är ju viktigt att liksom reglera stater. Jag tror varje beslut har sitt eget beslutsforum och det är väldigt viktigt att man inte förnekar den makt som lagstiftare har. Och det tänker jag ofta på när jag är verksam i Bryssel då, att vi definierar ju allas spelregler för hur alla konflikter löses i samhället och vad som är en konflikt och vem som kan vara part i en konflikt. Och det är klart, i den här frågan så kan man ju fråga sig, vad är internet och styrning? Vad är multi-stakeholder-modellen också? Är en sån där. Hur många människor behöver man i ett rum för att det ska vara multi? Hela det konceptet är lite lurigt. Det vi ser nu i tekniska standardorganisationer är en enorm dominans av stora, ekonomiskt tunga företag med egna visioner för hur de vill att marknaden ska utvecklas. Så den kanske eller kanske inte är överensstämlig med europeisk lagstiftning till exempel. Och då saknar vi som europeiska lagstiftare, också som svenska lagstiftare, verktyg att interagera med den här modellen på ett sådant sätt att vi faktiskt får teknologier som gör det vi vill att teknologierna ska göra. Vad som är frihet är väldigt mycket beroende på från vems perspektiv man tittar och vad man menar med frihet. Så det är kanske det vi skulle behöva ha en politisk diskussion om, kanske. Vems frihet ska vi bevara och från vem? Nurani? Jag vill vara jobbig igen. Jag blir lite rädd när jag hör det du säger. Att tekniska standarder ska möta, som jag tolkade, vissa politiska behov. Nu kanske jag tolkar fritt, men jag ser ju det som någon som kommer då från, som ser mig själv som technical community, tycker ju att de diskussioner vi har där vad gäller tekniska standarder, vad gäller policies för hantering av IP-adresser och sådär, det handlar om att hitta tekniska lösningar som inte har politiska motivationer. Så för att svara på det då, så tror jag att en av de sakerna vi har lärt oss nu under året är att vissa säkerhetstjänster i stora länder i väst lägger många hundra miljoner dollar per år
på att se till att de tekniska beslut som fattas i de här organisationerna blir conducive to their organizational goals. Och det här är då liksom inte så bra när du har tekniska standarder som utvecklas i syfte att möjliggöra en aktivitet som vi av människorättsliga skäl upplever vara dålig. Och jag menar ju typiskt att tekniska experter får gärna vara det. Och det är okej att vara jättebra på teknologi och inte kunna till exempel konstitutionell rätt. Men när det gäller teknisk standardutveckling så verkar mycket gå fel. Just därför att både tekniker och politiker skyr varandra. Och det kanske vi behöver ta oss förbi på något bra sätt. Och det behöver tekniska communityt också ta sig förbi faktiskt. Lagstiftning, etik, moral, värderingar är verktyg för att uppnå gemensamma mål. Ibland är de nyttiga och i andra fall är de inte nyttiga. Och vi behöver lära oss se skillnaden. Ja. Nej, men det håller jag med om. Däremot så och jag håller helt med om att tekniker måste förstå att det finns andra implikationer, alla konsekvenser av beslut man tar. Men däremot så tycker jag inte att det är nödvändigtvis samma sak. Jag tror att man ska vara väldigt försiktig också. Jag är lite rädd att tekniska frågor färgas för mycket av olika politiska värderingar eller motiv. Och jag tror att det är viktigt att hålla vissa tekniska frågor på en rent praktisk teknisk nivå. Sen kan man titta på det politiska planet, hur man använder tekniken och hur det implementeras och hur lagstiftning och så vidare. Men jag tror också att det finns ett värde att skilja de två åt väldigt tydligt. Är vi redo att fråga publiken? Se om vi har fått några röster på den grå eller den blå eller nej, gröna, röda. Många röda. Här var det många röda. Det är en som är grön här igen. Ja. Det är bra. Mest röda, några grå, en grön. Får avslöja sig själv på Twitter om han vill. Anonymitet. Det bör vara lagligt att driva tornoder eller öppna wifi-nätverk till exempel utan att hållas ansvarig för den anonyma trafiken. Mestadels gröna färger. Ska vi se vem som kan få frågan där. Vad säger du, Linda? Jag tycker att Maria och Amelia kan få. Vi kan börja med Maria. Maria, varsågod. Nej, jag tycker att det är ganska självklart att det måste finnas en möjlighet att kunna kommunicera anonymt och en möjlighet även med myndigheter. Och det skulle bli väldigt märkligt om det är så att den anonyma, eller att den trafiken, att någon hålls ansvarig för det på ett sätt som att posten inte kan hållas ansvarig för brev som skulle innehålla någonting som är olagligt till exempel. Alltså det blir väldigt märkligt att lägga ansvaret där. Då ska ansvaret, om det är så att, att brottslighet sker till exempel, då är det den som man ska komma åt och då är det den som man ska upptäcka och den som man ska åtala. Tack. Mille. Jag ser det här som en, samtidigt som vi har utökat polisens maktbefogenheter på internet väldigt mycket. Vi kontrollerar nästan inte deras verksamhet där alls. De har ett industrikomplex som ger dem hacking, nätfiske och övervakningsteknologier som omsätter $1 miljard per år. Och då tycker vi att de fortfarande är så dåliga på att förebygga brott att vi behöver lägga över det ansvaret på företag. Så jag ser ju den här frågan liksom... Den är ett uttryck för att vi har helt fel rättsfilosofiska grund när vi tänker på internet. Vi har liksom ingen kontroll över vem som utövar makt alls och vem som bör utöva vilken makt och när. Det är väl uppenbart att man inte kan lägga över på företag att upprätthålla lagar egentligen. Och var det här utanför nätet, då hade det aldrig varit någon diskussion. Men på nätet så blir det någonting jättekomplext som inga politiska ledare lyckas få sitt huvud kring. Så självklart ska man inte ha ansvar för vad användare av ens tjänster gör, utan ja, vi får tänka om på det helt enkelt. Magnus vill kommentera det, och sen Marcin, och sen...
Den här typen av förslag att de som transporterar en vara, en tjänst, ska ha ett ansvar för det på internet. Det är någon form av det, vi kan göra det här så därför gör vi det. Men i grund och botten så är det någon form av liksom slöhet i tanken i den liksom politiska mekanismen. Här har man ett problem, här begås det någon form av lagbrott. Ja, men det enklaste är ju att här har vi en teknisk lösning som vi kan komma åt det. Men som sagt, vi skulle aldrig gjort det. Vi skulle aldrig lägga den bördan på posten eller på Trafikverket eller på Luftfartsverket. Men vi gör det på internetoperatörerna. Och jag tror att det är en politisk slöhet, en mental slöhet i det politiska systemet. Martin? Ja, dels vill jag skriva under på det som Magnus precis sa, så att det behöver jag inte upprepa. Men till det så tycker jag att förutom den här principiella åsikten att jag tycker att anonymitet är väldigt viktigt, framförallt för folk som kanske behöver det eller för medborgare i en digital samtid, så tycker jag att en sak som förbigås ganska ofta är att det faktiskt lever under också under någon form av hot, alltså tekniska hot från nätet, där vanliga användare råkar ut för dåliga saker ganska ofta. Och en hel del av de hoten går ut på att man använder andras datorer för olagliga saker. Och det skulle vara jättemärkligt ifall användare som av en händelse eller misstag eller oförsiktighet också blev ansvariga på någon form av generell grund för vad som hände på deras nät. Och det tycker jag man kan dels se för att vi har diskuterat, det har diskuterats i allmän debatt mycket om phishing mail till exempel. Men det har också kommit upp allt fler rättsfall där man skyller på kapade datorer, som jag tycker är värda att fundera några gånger på. Hur ska man egentligen hantera de här sakerna? Mm. Jag tror vi hade Carl också. Ja, tack. Om man ska ändå nyansera det lite grann, så nej, det är väl ingen som tycker att man ska vara ansvarig om man bygger en bil för att någon köper den här bilen och sen kör på någon eller använder den som flyktbil vid ett rån. Däremot om du är den som sitter där i bilen och väntar på rånaren som kommer utspringande och kör iväg, då kanske det är rimligt att du som budbärare eller rånarbärare eller vad det blir faktiskt är ansvarig för det du gör. Det som är risken dock med budbärarimmuniteten om man skulle rucka för mycket på den, det är ju att internetleverantörer för att hålla den egna ryggen fri, de kommer ju vara tvungna då att försöka utvärdera vad på nätet får du ta del av, vad får du inte ta del av. Och de kommer ju självklart ta en del säkerhetsmarginal för att slippa vara i ständiga rättsprocesser. Så att det skulle nog vara väldigt skapa väldigt stora problem tror jag om man ruckade på det. Vad säger publiken då? Åtminstone en viss variation här, men mest gröna ser jag. Jag ser tre röda. Ja. Ingen kommentar från mig på den. Tre röda, näst gröna. Ja. Ja. Ska vi gå vidare till nästa programpunkt? Ja, eller vad det här vi sista? Hade en reservfråga, ja, men jag tror det är ska sent på dagen, den? Så vi kan väl släppa den. Okej, då tycker jag faktiskt att Marcin och Magnus skulle ju liksom reflektera lite extra här. Han är med det samtidigt. Först skulle ni inte få svara, sen kändes det helt fel. Alla måste ju få svara. Men om ni får en minut bara lite snabbt, om du har någonting som ni tyckte kändes speciellt. Ja, jag tycker någonting är väldigt intressant. Och det är att, som jag också såg att det twittrades om, alltså gränserna mellan de politiska åsikterna går inte på samma sätt när det gäller digitaliseringsfrågor som i andra välfärdsfrågor eller fördelningsekonomiska frågor. Och det tycker jag är superintressant, speciellt som vi har ett valår när digitaliseringsfrågor inte står speciellt högt upp på agendan. Och där finns det också, om man nu pratar om balans, så finns det ett underskott på digitala frågor i politiken. Och därför är det väldigt spännande att se att det faktiskt finns någon form av, ja, i alla fall nära på samstämmighet i någon form av politisk flora här på scen. Och där tror jag man skulle kunna dra nytta av i en bredare politisk diskussion om de frågor som vi här tycker är viktiga. Tack. Magnus, vill du också reflektera lite? Ja, så jag har det känns som jag spelat luffarschack här, men jag har försökt att tänka så här, ska se om jag hittar något mönster, men det finns inget mönster mer än att det är en avsaknad av konflikt. Och samtidigt så kan man ju också notera att när det väl kommer upp den här typen av frågor i riksdagen, för det händer ju nu och då finns det ju trots allt konflikt.
menar, skulle det komma upp, jag under förra mandatperioden så jobbade på Finansdepartementet och var med kring försäljningsprocessen av en av våra stora teleoperatörer. Då var det väldigt mycket konflikt om det här med nätfrågan. Och när man frågar här så är det inte alls särskilt mycket konflikt om nätfrågan. Så att någonstans så kanske det också är så att panelen kanske inte är 100% representativ, tror jag. Ja, det får. Jo, det jag tycker, för att spinna vidare på det då, så tycker jag att det intressanta är att vi har levt i någon föreställning om att lagstiftare inte förstår teknik ganska länge. Vilket ju inte är fallet, vill jag bestämt poängtera. Att dels så har vi lagstiftare här som förstår teknik och tycker att det är bra på något sätt. Och sen så har vi massa lagstiftare som tycker att teknik kanske är mindre bra eller motverkar teknik i alla fall. Och det är där någonstans som jag tycker att diskussionen bör föras på ett politiskt plan. Alltså, vad tycker man egentligen om de här frågorna? Och lite mer konflikt kanske i de församlingar som finns. För att kunskapen finns ju där helt klart. För massa beslut tas ju hela tiden. Jag tycker kanske att vi måste släppa in publiken också. Det känns helt galet annars. Okej då. Jag gör så. Där har vi en. Där har vi en. Vi börjar där. Jag lånar den här. Ja, tack så mycket. Prata nära, tror jag. Prata närmare. Ja, tack så mycket. Vad satt jag och antecknade här? Jo, att det pratades väldigt mycket om att styra, reglera, övervaka, lagstifta och så vidare för att förhindra dåliga saker. Undantaget det som pratades om öppen källkod med mera, som är lite mer positivt. Och min fråga till panelen är då om någon har några tankar kring hur vi liksom gödslar, vattnar för att få liksom det här samhället att blomstra när det gäller liksom mer tilltro, att människor har respekt för varandra så att vi inte behöver lagstifta mot smygfotografering och så vidare och allt annat som jag pratat om. Liksom de positiva förebyggande åtgärderna. Bra fråga. Är det någon som känner sig manad? Amelia? Jag tycker den här kriminaliseringen av smygfotografering är typiskt dum. Det är helt fel sätt att åtgärda det problemet, för vad du har egentligen i de här mobbningfallen är någon typ av inskränkning av andra individers integritet. Så det hade egentligen varit mycket mer intuitivt att lösa det inte inom till exempel straffrätt som är ganska hårt, då har du statens våldsmonopol som kommer in och börjar så här rota runt, utan att man kanske istället försöker lägga det i någon typ av civilrättslig process där människor får arbeta med varandra för att komma överens. Sen problemet är liksom att vi inte har någon ordentlig värderingskompass här. Vi vet inte vad internet är. Vad vill vi använda det här till? Ger internet några fördelar för medborgare? I sådana fall vilka? Och har vi några särskilda fördelar som vi tycker att internet liksom ska ge? Att där vi har inga mål. Vi är som ett samhälle utan framtid. Vi staplar runt och ersätter framtidsvisionerna med olika manicker från stora teknikföretag från USA. Det är ett jättestort problem. Hur man tar sig runt det, tror jag. Magnus har vet ordet också. Han har ingen mick. Jag tog din. Politiken har ju begränsade maktmedel. Och man har ju lagstiftningsmakten. Man kan lagstifta, man kan reglera. Man kan straffa de som gör fel. Man kan kontrollera riksdagen, kan kontrollera regeringen och myndigheterna. Och man kan finansiera olika saker. Och då ska man säga, ja, om man då inte ska gå in och liksom förbjuda och reglera och kontrollera det som är dåligt, utan istället gödsla och det som är bra, men vad ska man strö pengar på? Det är en ganska svår fråga, och vill vi avsätta offentliga medel för det, det är en annan fråga, och där kanske det blir en politisk konflikt om man slänger ut en sån fråga, men det första, vad ska man ge pengar då för att göda det som är bra? Maria, sedan Carl. Ja, det var en jätteintressant fråga, men det är egentligen det du frågar mig, hur skapar vi ett gott samhälle? Och det är inte helt enkelt att svara på, men däremot så är det, alltså det är helt rätt att vi vill ju hellre ha ett samhälle där på något sätt vi upprätthåller samhället genom tilltro till varandra snarare än repressiva åtgärder från staten mot medborgarna. Men
Bara för att ta ett exempel, eftersom vi har varit inne på hur vi förhindrar terrorhandlingar och liknande tidigare. Är det då mer övervakning eller vad är det som krävs egentligen? Säkerhetspolisen gav ut en rapport 2009, om jag inte minns fel, eller 2011, om att motverka våldsbejakande islamistisk extremism. Och det som de säger är den viktigaste anledningen för att motverka all typ av extremism i samhället överhuvudtaget är en öppen demokratisk debatt och att medborgare känner att de kan påverka sin omgivning och sin framtid. För att det är om man inte känner det som man har lättare att dra in extremistiska rörelser. Så egentligen så skulle jag väl säga att det är ett svar på den frågan är mer demokrati, mer möjlighet att påverka sin omgivning. För då tar du också ansvar som medborgare, som människa. Får vi en liten kommentar av Carl också? Ja, och det är klart att det är så att det finns sociala aspekter och så vidare, men det är ändå samtidigt på det viset att människor reagerar på incitament. Det är därför vi beskattar alkohol och tobak högt och så vidare, och det är därför som vi straffar folk som gör som vi inte vill att de ska göra. Och det är ju ändå, så att säga, relativt effektivt jämfört med alternativen. Alltså det finns ju två saker man kan göra om man vill styra någon. Man kan gynna dem som gör rätt, eller man kan missgynna dem som gör fel. Eftersom de flesta människor gör rätt så blir det väldigt dyrt om man liksom ska ge förmåner till alla som inte begår alla typer av brott. Så att det är betydligt rimligare, och kanske den enda vägen, det är ju att faktiskt använda sig av straff och döma folk till böter och fängelse om de smygfotograferar till exempel och kränker människors integritet på det sättet. Mikael? Ja, alltså det faller ju tillbaka på vilken sorts samhälle vi vill bygga, och vi skulle liksom kunna prata om jämlikhet eller incitament eller de vanliga vänster-höger-konflikterna om hur vi tror att man bygger ett samhälle som fungerar bättre på alla möjliga sätt. Jag tror att en sån faktor som kommer in här är kapitalintressen och hur vi diskuterar det i samhället. Och det är ju en av våra liksom punkterna från vänster, är ju att det finns ett behov av att diskutera att makten i samhället är inte jämlikt fördelat, och att kapitalintressen kommer in i politiska processer som till exempel gäller nätet, men som gäller arbetsrätt och allt annat också, och har en helt orimlig påverkan på hur politiken faktiskt blir. Och det är en av orsakerna också till att människor upplever en i viss mån helt berättigad känsla av att det inte alltid är vi som bestämmer, och att det inte, att demokratin inte fungerar. Så det är ju så att säga vänstervinkeln. Och jag tror att en av orsakerna till att jag brinner för frågan om fri programvara, det är för att det är spännande att se program som klår de stora företagen i världen, ibland som man upplever med någon slags enkelhet. Liksom. Och det är ju andra företag som gör, men man tvingar fram en ekologi, en logik i det där, som gör att de fria programmen, som är gratis för vem som helst att använda, många gånger fungerar mycket bättre än de företag som klamrar sig fast vid sina monopol. Så att säga. Och det tycker jag är väldigt spännande att se, att det finns en begränsning i att hålla sin egen kunskap låst inom ett företag. Och en otrolig styrka liksom rent ekonomiskt i att tvärtom dela med sig av information. Så det tycker jag gör mig på många sätt optimistisk. Möjligheten för oss att faktiskt, även inom ramen för det här samhället där Microsoft, Apple med flera hela tiden kan komma in och lobba och påverka. Även inom ramen för det så finns möjligheten för ett mycket friare datande, ett mycket friande nät finns liksom precis framför oss. Det finns några saker vi behöver göra. Vi behöver se till att alla de offentliga investeringar som görs släpps fritt. Även när det gäller kodutveckling och så vidare, men också när det gäller forskning och så vidare. Vi behöver jobba mot utvecklingen av mjukvarupatent i EU. Saker. Men det är görbara saker. Det är inte så att säga utopier, utan det går att göra. Det går mycket väl att se framför sig en teknisk utveckling där det om 30 år är mycket, mycket svårare för stater att hålla koll på sina medborgare till exempel. Men också där vi får ett samhälle där människor har enormt mycket större tillgång till bra program som man själv har makten över. Nu ville Maria ha slutordet här. Kan hon väl få? Jag vill bara säga någonting om hårdare straff. Därför att det är självklart så att vi borde i mycket större utsträckning än idag diskutera de underliggande samhällsproblem som faktiskt är många gånger är orsaken till ökad brottslighet, oavsett vilken typ av brottslighet det handlar om. Och det handlar ju såklart om fattigdom eller arbetslöshet eller missbruksproblematik och alla sådana saker som bidrar till en ökad brottslighet.
Och det diskuteras i allt för liten utsträckning. Och därför, men antagligen är det för att det är mycket lättare att till exempel lägga fram ett lagförslag om kränkande fotografering, även om vi i sig röstade för det, men ville ha det tidsbegränsat. Men det är ju definitivt så att det är tyvärr den diskursen som råder idag gör det mycket lättare att tala om hårdare straff, trots att det inte finns någon kriminalforskning som stödjer att det är någonting som skulle motverka brottslighet. Tack. Vi skulle släppa in en till. Jag ser hoppar här. Kort. Tack. Hej, Per Strömbäck heter jag. Är här som redaktör för netopia.eu. Jag har en sakupplysning och en fråga till panelen. Sakupplysningen rör budbärarimmunitet och mellanhandsansvar. För det stämmer inte som ni säger att det vore otänkbart för posten att öppna brev och paket. De gör ju det om polisen har misstanke om brott. Och passerar man en gräns så öppnar tullen ganska mycket saker. Som jag hävdar att de borde öppna mer i andra sammanhang. Till exempel penningtvätt och hur vi reglerar sånt. Så har vi, kan göras en ganska lång lista på mellanhandsansvar. Man kan hävda att det är norm snarare än undantag. Det var min sakupplysning. Frågan är, ni har pratat ganska mycket om staten som hotet mot den enskildes integritet på nätet. Lite grann om andra användare, typ Instagram-målet, Instagram-upploppen. Och lite grann också om privata aktörer, stora företags hot mot integriteten. Kanske finns det ännu fler hot mot integriteten från annat håll. Men min fråga är det samma lösning? Finns det en lösning på alla de här eller är det olika svar på de här olika hoten? Tack. Vill du börja? Ja, varsågod. Vi hinner inte så många svar här. Jag tror inte det finns en lösning som löser allt. Men jag tror en kombination, dels av politisk återhållsamhet med vad man ger staten för tillåtelse att göra. Men jag tror också det handlar om att utbilda sig själv och att utbilda varandra, att veta hur kan jag agera för att behålla min personliga integritet. Men också hur vi ser på persondata, att vi ser att det här är faktiskt någon form av digital representation av min person. Det här är ingenting som någon annan kan äga, utan det här är någonting som jag måste ta kontroll över, någonting som staten måste låta mig ta kontroll över. Ska vi kanske låta det vara svar på den frågan och låta er ta er sista replik, tror jag, för att vi ska hinna i mål här. Ledsen att det är några frågor som inte har fått ställas, men ni får komma fram efteråt eller ta det på nätet. Vi hade helt enkelt tänkt ge er en minut var och den här gången, ja, Mikael kanske vill börja. Ja, och jag kan fortsätta. Det blir lite ett ensidigt tema. Nu kommer Gunnan här. Så du ja, nu kör vi. Men så här, jag tror att vi behöver en politisk strategi som också är teknisk. Det tror jag är slutsatsen 2013. Och jag tror att vi behöver er för det. Därför att någonting som jag vill liksom förmedla och kommunicera är att vi som gör de här sakerna på partipolitisk nivå, vi är väldigt få. Alltså ofta är liksom blocket vi som jobbar, vi och Miljöpartiet, Piratpartiet liksom försöker vara de som står upp för vad vi uppfattar som nätets frihet. Och ibland kan vi dra i folk som specifikt Carl Friskriv eller så. Men de andra partierna har vi överlag emot oss. Liksom. Och vi är ganska få som jobbar med det. Och det är ganska knepigt. Det är, alltså, en del saker som dyker upp är skarpa och enkla, men ganska ofta så skulle vi behöva ett mer längre strategiskt perspektiv på hur bygger vi ett nät där det är användarna som sitter på makten och inte någon annan. Och där tror jag att vi behöver er hjälp. Så tänk på det. Vi är få och om ni gör saker så spelar det roll. Kontakta oss. Tack. Tack Mikael. Maria får fortsätta. Tack. Tack för den här diskussionen. Jag tycker att det var ett bra initiativ att försöka diskutera en mängd olika frågor som rör internetpolitik. Och jag tror att det vore bra om vi i större utsträckning gjorde så. Jag försökte själv ta ett litet initiativ genom att lägga en motion om IT-politik och digitala rättigheter i riksdagen. Och hoppas att det kan vara någonting som, alltså att de här frågorna diskuteras lite bredare. Bredare men sammanhållet. Just för att till exempel i riksdagen så ligger ju de här frågorna i en mängd olika utskott. Risken är att det faller mellan stolarna, att ingen är ansvarig och att det då inte diskuteras överhuvudtaget. Så det är därför som jag tror att sådana här initiativ är viktiga och hoppas att det kommer fler framöver. Och sen har jag precis samma
kommentar att vi samarbetar jättegärna och samverkar mer och får inspiration och får tips, råd och så vidare. Så kontakta oss. Tack. Du får gärna lämna micken till Carl. Tack. Ja, jättekul att få komma hit. Och om jag ska fortsätta där jag slutade i inledningen. Upphovsrätten, en viktig reform. En annan viktig reform är offentlighetsprincipen, att ta den in i den digitala eran genom att man har ett väldigt ambitiöst mål. Alla handlingar som är offentliga skulle kunna ligga ute på nätet fritt fram att hämta för vem som helst. Och vi kanske inte tar några jättesnabba steg i den riktningen, men vissa steg tas. Till exempel så har vi just beslutat här att kommunala partistöd ska redovisas hur de används offentligt. Så att steg för steg så tror jag ändå att vi kommer att gå den vägen. Så jag är optimistisk. Tackar. Nerani. Ja, det blir tyvärr lite av ett sånt här kumbaya-inlägg. Men jag tyckte att ISOC kom ut med ett väldigt bra uttalande efter de här NSA-avslöjandena. Där de pratade just om säkerhet och att säkerhet är ett, vi har delat ansvar för säkerhet. Det är ett väldigt bra uttalande som jag skulle vilja att folk går och tittar på. Men jag skulle vilja säga att det går att tillämpa på flera saker än bara säkerhet inom internet. Nu blir det väldigt fokuserat på vad regeringar kan göra. Men jag menar just på att vi har ett delat ansvar. Det blir väldigt lätt att man tittar på politiker eller tittar på stora företag och tycker att ansvaret ligger där. Men att vi också som medborgare och som internetanvändare har ett ansvar att förstå vad det är. Vad är det för produkter vi använder? Vad händer med vårt data? Och ta reda på det. Men också ställa politiker och företag till ansvar. Och sen också att den tekniska communityn tar sitt ansvar. Att när man utvecklar standard, när man utvecklar produkter och så vidare. Att man faktiskt tar sitt ansvar där. Och att man är transparent uppe med det. Tack. Amelia. De flesta som tänker på internet och rättsfilosofi och hur ska vi strukturera maktbalansen på internet längre än 5 minuter brukar ju nå ganska kloka slutsatser. Och det reflekteras väl i den här panelen också. Problemet är ju då, hur kommer det sig att vi har så mycket kloka slutsatser och så lite verkstad? Liksom att det är det som är vårt problem. Vi har jättelite verkstad. Och jag är nästan i stadiet att jag tror att nationalstaten är en uppgiven arena. Problemet är att både osäkerhetspolisen och FRA och de här, de är omgivna av ett industrikomplex som lobbar. De är själva institutionella lobbyister. De har direkt access till statsministern, så när helst man vill komma åt statens högsta beslutande organ så kan man bara pumpa in sitt informationsövertag där. Hur bryter man den här incitamentskedjan? Rimligtvis genom en väldigt stark ideologisk övertygelse. Och det saknar alla politiska partier idag, tror jag. Och det är liksom det som är problemet, att vi behöver den här jättestarka ideologiska driven någonstans åt en riktning som är vettig. Tack. Tack. Då har vi bara 2 kvar. Marcin, du får ta micken. Vi är rätt överens här och det är väl skönt kanske, men sen är vi ju inte det när vi går härifrån, vilket är ett problem. Jag tror att vi måste se att det finns ett väldigt stort fönster här när människor som förstår internet på något sätt måste agera också. Inte, ibland kan man vara sams, men inte alltid. Och det, där menar jag både forskare som jag jobbar som, där vi är till exempel vid Lunds universitets internetinstitut, jobbar med tillitsfrågor och öppen datafrågor och MR-frågor som är relaterade till internet, som jag tycker är superviktigt. Men också att det finns ett stort fönster för människor som jobbar med teknik att faktiskt förklara hur saker går till. För att nu är vi ett skede där väldigt mycket händer, men vi fattar ju inte så mycket ändå, fast vi gör det någonstans. Just för att vi är ju överens om att vi kan saker, men gör vi det egentligen? Det vet vi inte. Jag tror att vi behöver till mans, alltså politiker, andra beslutsfattare och människor som lever i samhället, sluta att resonera och bete oss som att vi lever i 2 universum. Dels det fysiska och andra sidan det digitala. Utan se att det här är samma värld. Och möjligtvis är det olika sidor på samma mynt. Men vi behöver se att det måste vara samma spelregler som gäller för det vi kan ta på som det som kommer till oss digitalt.
Och vi kan inte sätta som digitalt framför varje framtidsagenda eller framför varje betingelse, utan man säger att det här är faktiskt samma sak. Pratar vi om en agenda för framtiden, så är det en agenda för framtiden. Vi behöver inte säga att den är digital. För digitalt är en naturlig del av vår vardag. Och jag tror att det är nog kanske den viktiga insikten att ta med framöver. Tack. Vi ligger bra till, tror jag. Med det sagt så tackar vi för oss, och jag vill att ni ska ge våra deltagare en varm applåd.